Under lördagen kraschade ett ryskt passagerarplan med 224 personer ombord, varav 17 barn i Egypten. Räddningstjänsten rapporterade under eftermiddagen att planet var totalt förstört och att det inte fanns några överlevande. Enligt det egyptiska informationsdepartementet har de flesta kropparna nu hittats och flyttats från platsen. Vad som orsakat kraschen är fortfarande oklart och man planerar att undersöka planets svarta lådor så snabbt som möjligt. Under söndagen kom även uppgifter om att franska utredare på väg till platsen för att undersöka varför planet som är byggt enligt en fransk modell kraschade. Konstruktionsfel kan det knappast vara frågan om. Det har varit i luften 18,5 år, en beprövad konstruktion, så det faller tillbaka och nio på felaktigt utförd reparation eller ingen reparation alls på någonting, och det borde inte ha varit i tjänst den här dagen. Mm. Så det tror jag är huvudsakliga orsaken. Planet är verkligen förstört. Det är bara små vissa delar av kroppen som fortfarande är intakt. Vad kan man dra för slutsatser av det? Ja, man kan ju dra den slutsatsen lite mer att det har brutits sönder i luften. Men om det gjorde det på Marshöjd eller längre ner, det kan man inte riktigt säga. Vi har ju den här flickan, 8-åriga flickan, man har hittat 8 kilometer från resten av vraket tydligen. Och det tyder ju på att det kan i och för sig ha brutits sönder. Fortfarande är det lite väl helt för att ha brutits sönder på 9000 meters höjd, tycker jag. Men det kommer ju snart att visa sig via svarta lådorna då, som förefaller tämligen intakta. Möjligen är det någon av dem vi såg på bilden där också. Mm. Under fredagen publicerade även terrorgruppen IS en video på ett flygplan som flyger på en hög höjd för att sedan explodera och störta mot marken. Och enligt uppgifter tar IS därmed på sig skulden för flygkraschen. Samtidigt finns det flera frågetecken kring äktheten på videon. Flera stora flygbolag har nu valt att stoppa eller omdirigera sina flygningar över Sinai. Sinai har ju varit stridsdrabbat område sedan ett par år tillbaka. Det är inget nytt, alltså de känner till det här. Men jag tror alltså de avvaktar och vill se liksom vad är orsaken bakom det kraschade planet. Är det ett terroristattentat eller en olycka? Och det avgör om de kommer fortsätta åka över Sinai eller inte. Vi vet alltså här från grannlandet Syrien. Inga flygbolag åker över Syrien förutom alltså Middle East Airlines, alltså libanesiska. På grund av oro för att de ska bli nedskjutna eller utsattas för faror. Även över Yemen åker inga flygbolag längre förutom saudiska flygbolag som åker från Saudiarabien till Aden. Det är också krigsdrabbat område. Det finns flera krigsdrabbade områden i regionen så att säga. Men Sinai, det är första gången som de tar ett sådant beslut, alltså Lufthansa, Air France och Emirates, att stoppa alla sina flygningar, alltså tills vidare. I Ryssland har man under söndagen utlyst en landsorg och flaggorna vajar på halvstång. Men Rysslands president Vladimir Putin har än så länge inte kommenterat nyhetssändelsen.